Ja, hej, Daniel Andersson heter jag och jobbar på universitetet. Vi undervisar i religionshistoria. Ja, det är flera saker man ska tänka på här. Dels är det så att när den här moskén grundas på 70-talet, då är nog kunskapen om islam ganska liten i Sverige. Men välkomnandet av Ahmadiyya gick ganska bra. Det vill säga, kunskap om en religion behöver alltså inte innebära direkt att det blir positivt med välkomnande. För att när stora moskén byggs på Hisingen så vet svensken betydligt mer om islam. Och det är ganska negativt. Det vill säga, Ahmadiyya visar här på mångfalden i islam. Men visar också på det faktum att man måste alltså arbeta i Sverige, i det sekulära Sverige, samtidigt som man då ska behålla sin tradition. Gör man det som minoritet så tycks det ju ganska bra för Ahmadiyya. Det är inte konflikter med Sverige som Ahmadiyya har i första hand, utan det är egentligen konflikter med den egna traditionen. Och det är problematiskt, men också intressant. Tycker nog vi, ja. Ja. Yes, my name is Victoria Trygvadotter and I'm a deputy mayor in the city council of Gothenburg. And yes, it's the first time I'm here. I felt the warmth and I'm very impressed with all the work for humanity and the way you spread your faith in a very beautiful way. It's been very nice day, very interesting, and I've learned a lot. Jag heter Jonas Athenius och är kommunalråd för Socialdemokraterna här i Göteborg. Jag har väldigt mycket intryck faktiskt. Det är min första gång jag är här. Jag är rätt ny som kommunalråd. Jag har varit med nu i ungefär 3,5 år. Och en förmån man har som kommunalråd är att jag får åka runt och besöka massa olika organisationer, men också samfund. Och här är första gången för mig idag, och för mig var det ett väldigt viktigt sätt att stärka min kunskap och min bildning kring frågor ni jobbar med. Och jag har fått ett väldigt positivt intryck utav det. Nej, men jag tänker i ett budskap här, kärlek för alla, hat mot ingen. Alltså det här budskapet och hur ni tolkar islam, hur det genomsyrar alla talare som varit uppe nu och pratat om detta. Det tar verkligen med den positiva syn ni har. Men också, som smärtar mig, det är vittnesmål som ni hade utav en av talarna som var uppe och pratade om situationen i Pakistan idag. Där man i princip är helt fördriven ur landet och nu utspridd över stora ställen i världen helt enkelt. För man kan inte verka i sitt ursprungsland. Det smärtar mig att höra det. Och det är ändå en av FNs medlemmar som agerar på det sättet. Ja, Berit Bornekrantz-Dias heter jag och jag jobbar som samordnare och verksamhetsutvecklare på Interreligiösa centret i Göteborg. Ja, jag tycker att det var väldigt kunskapsberikande och allvarligt. Jag tycker att det var det som gav mig så mycket, att det kändes viktigt. Alla ord som sades här var väldigt viktiga. Ja, dels så fick jag veta lite mer om hur det ser ut i Pakistan, vilket jag efterfrågat. För jag har just talat med pakistanier som är sunnimuslimer då, och de har inte den här kunskapen om hur det ser ut. Och då kan man ju tro att nej, men det är inte så farligt. Men det här verkar ju vara väldigt allvarligt. Och sen också då om jihad. Det var också fördjupning. Så att ja, för mig har det varit väldigt kunskapsberikande då, som jag sa. Zamine waqt ki